Jag har haft ett problem med min i3 ett tag som verkar relativt vanligt. Jag har inte lyckats hitta någon information om det. Va? Så det var att mätaren, på min var det varvräknaren kunde fastna liksom på kanske säg 2000 varv och sen liksom var man slavbilen, hamnade på 2000 varv, av och på med batteriet och tillbaka igen. Inte samma med hastighetsmätaren, men den startade inte och så, när det var kallt, och så tog det en stund för att hoppa igång. Och då har jag inte hittat något på internet hur man löser det här. Men i mitt fall i alla fall så var det stegmotorerna. Va? Tänkte att vi ska visa hur man löser det. Så här har jag ett löst mätarhus som jag har ju redan tagit lite från, men jag ska visa hur man gör i alla fall. Jag börjar med, jag har inga skruvar på baksidan, men börjar ta glaset. Så för att ta bort mätaren så finns det antingen specialgjorda verktyg för det, eller så kan man använda en plattmejsel med lite eltejp på. Så då gör man bara, kör in här, så liksom drar man hela. Det blir väldigt mycket svårare första gången man gör det. Min har varit av, så men det går att lösa. Man får vara försiktig, men det kräver en jävla kraft att göra. Så när då tar bort den här svarta baksidan här. När man då det finns ett clips här, ett clips där. Så är det bara liksom upp med den. Sen är det, den här då är det liksom den här kontakten får man dra upp på kontakten och sen i den här. Efter det så är det clips som håller i kretskortet. Då ser det ut så här. Nu har inte jag några steppers här, men det är så jag ska visa på den här. Jag har världens finaste laddpenna här. Så det gör att det tar här på själva där den sitter. Så det var där. Så vänder du på baksidan medan du laddar upp den, och så liksom ta liksom ett hörn, bänder liksom vid det hörnet varje gång tills du får ut den liksom. Så har man löst det. Och då har jag olika här. Men det är helvete. I alla fall, här har vi tidiga modellen. Här är sena modellen. Jag köpte fel när jag köpte. Då är det bara att byta den där och så till att göra rent piggarna lite snabbt. Med pennan. Ja, så. Gör rent lite snabbt. Ladd pennan. Och sen bara in man i hålet. Line upp man liksom. Line upp man med baksidan. Ja, med de här 3 piggarna. Så kan man bara liksom ligga mot padden på den här sidan.
Så den liksom smälter igenom och så bara hoppar han in oftast. Och min laddpenna är ingen varm. Men där, nu gick han i. Där. Där får jag nog fylla på lite. Här, om det är som en djup grop i de här, då får man ta och fylla på lite. Då går det lättare. Så är det bara att köra på så tills den är helt platt och fin. Som, ja, precis. Så det är... Så enkelt är det. Det går ganska fort. Sen är det på man igen och på med mätarna. Laddmätaren, soppamätaren och tempmätaren är ganska lätt att se hur de ska sitta. Men hastighetsmätaren och varvräknaren får man nästan bara sätta typ någonstans på mitten. Så kör man in mätarhuset i bilen utan glaser på och så bara drar man ner den tills det ser bra ut. Bara slå av och på med tändningen ett par gånger. Något sånt här blir resultatet.